lurer där. Jag står just nu och gör lite pannkakor som vi ska ha med för vi ska gå bada i eftermiddag. Och vi har gjort chokladbollsmet som vi ska ha lite fika med sen. Arvid ligger och sover. Och vi har ju nu bestämt oss för att han ska heta Arvid. Och det känns super. Han heter ju Liam i 2 veckor kanske. Vi har precis fått grävare här ute som ska gräva upp vår framsida. Så vi ska lägga jord och så gräs och bygga staket. Så nu påbörjas det, så det är spännande. Och sitter där ute och hjälper till lite. Så lovar vi att göra lite pannkakor och ta med till badet. Så nu ska jag göra färdigt pannkakan här. Och sen så ska jag diska Una lite. Det känns väl som att det är väl det mesta man gör just nu. Står i köket när man är hemma. Oj, vad mörkt det blev. Vad sa du? Hej. Ja, jag ska bara göra färdigt den sista pannkakan, okej? Okay? Hello. Mush. Du ska leka lite. Ska den vara här? Ja, men älskling, jag måste göra färdig pannkaka. Här har vi en som lämnar så gott. Han älskar att sova när det händer massa runt omkring honom. Vilket är en fördel ju. Eftersom det gör det hela tiden här. Jag har för övrigt varit väldigt, väldigt kass och sjuk den här veckan. Jag fick ju väldigt mycket diarré. I nästan 3 hela dagar. Ingen annan i familjen har blivit smittad. Så att, och det var liksom inte, det kändes inte alls som någon slags maginfluensa. Det var verkligen inget kräk eller feber eller någonting annat. Det bara kändes som att allt jag stoppade i munnen åkte rakt igenom mig. Och sen när jag var frisk och skulle äta mina första knäckemackor igen, så förstod jag att det var larv i knäckebröden. Jag spyr nästan när jag säger det. Men jag hittade alltså larver i, och jag höll på att äta den igen. Så att jag, eller vi misstänker ju att det måste ha varit något sånt jag har fått i mig. Så det var ju härligt. Men nu är jag ju frisk igen i alla fall. Den här veckan har vi också fått hem vår studsmatta. Och vi har beställt nya utemöbler till terrassen, så det blev ett bord med 8 stolar och ett lounge-set. Så jag är så glad att vi har beställt det. Så att det kommer snart, så att man kan hänga där uppe sen. När det väl drar igång mer vår. Ja, det är locket. Ja. Nej, har du använt det någonstans då? Det var det. Här i kanske? Paus. Vet du att du har använt locket någonstans då? Den behöver du inte ha med nu då. Nej, det behöver du inte. Blapp, blapp, blapp. Men Elin. Du. Varför ska du ha vapen nu? Pyttestund till. Nu vaknar lillebror. Nu vaknar bussen. Vad heter lillebror då? Arvid. Ja. Ja, men älskling, jag måste ju ta honom. Ja. Oj, vad fin du kan ha.
tid. Är vi hungriga? Är vi hungriga? Mamma! Ja, Elin. What is it? Va? Jag tror lillebror är lite hungrig. Lillebror! Vill hålla lillebror. Som du kan. Vilken stora syster. Ja, nu får du vänta lite. Hör du det? Nej. Titta, nu får han inte den i munnen. Nu får du titta där ju, så han får mjölken in i munnen. Du får hålla upp det. Så, ja. Så, eller? Har du koll, eller? Okej, det var stora syster. Du är både lilla syster och stora syster. Ja. Kan du stoppa henne då? Hej! Jag ska göra igen. Mm. Jag kan inte stå på händer. Jag kan bara lite. Agnes är inne i en period där det är bara stå på händer och jula som gäller. Allt med gymnastik är det bästa. Men vägrar ändå gå på gymnastik. Jag vill ändå gå på gymnastik. Du vill lära dig själv hemma. Det kan man också göra ju. Då? Elin, kan du gå ner eller akta dig så Agnes kan göra det? Jo! Nej! Aj. Vi är också inne i en period här hemma där det är extremt mycket bråk mellan de här två tusarna. Eller? Kom och visa din kind. Asså. Fint. Men det är ju bara så det är ju. Ska vi rulla dem nu? Då var det dags att rulla chokladbollar. För många år sedan bodde det två vackra dalmatiner. Mm. Läste du pappa den igår också? Mm. Ja. Vad heter vovarna då? Kommer du höra det? Valparna. Vad sa du? Valparna. Valparna, ja, de får valpar. De heter ju Pongo och Paddy. Brand new street and brand new me. Side by friends I need. Don't you tell me that you're in town. I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh, I wish. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could do something that will make sense. I wish I would know. Radio Fabola. Dreams might turn into something real. Don't you give me the look, take a bow. Already know, now you gotta go. Hey,
smart logiskt. Va? Det är bara logiskt. Tjua! Tjua, pappa! Bra, Elle! Elle! Hallå! Hallå! Didi-didi! Didi-didi! Hej! Hej! Söndag och Fippi och spela paddel och tjejerna är hos farmor en stund. Så jag och Arvid har precis gått en lång runda. Jag njuter verkligen av att gå själv ute en lång promenad. Och nu när jag gick förbi huset så tänkte jag bara hur tacksam jag är att vi bor här och att vi valde att bo kvar, för att vi var faktiskt, nu kommer jag inte ihåg om det var förra sommaren eller förra igen. Nej, det måste vara, det är såklart förra igen, ja. Förra igen sommaren. Så var vi ju sugna på att flytta in igen till byn då ju. För att ha lite mer närhet till grejer. För att vi kände såklart att det skulle bli att vi kommer ju köra mycket och så. Och det visste vi när vi flyttade hit. Men ja, det blev väl mer påtagligt när vi flyttade hit. Att man får köra till allting. Men så att vi var jättenära på att lägga bud på något slags radhus. Istället. Och hade tankarna om att sälja. Men innan vi ens hann lägga ett bid så han vill liksom stoppa oss och tänka efter ordentligt varför vi egentligen valde att bosätta oss här från första början. Och det är ju framförallt mycket på grund av huset, att vi tyckte om huset och trädgården så mycket och det hade så mycket potential. Detta var ju innan utbyggnaden. Så att kravet på att bo kvar var ju såklart att då sätter vi verkligen igång och gör vår utbyggnad. Och nu när vi har gjort den och huset har förändrats på det sättet som det har gjort så skulle jag inte vilja bo någon annanstans. Och just den här utsikten som vi har mot åsen och lugnet som är här, och det känns liksom som någon frihet på något konstigt sätt att bo här ute. Så ångrar jag inte det en sekund att vi valde att bo kvar, och är väldigt tacksam för att vi gjorde det. Men ibland behöver man väl en liten sån ja. Det är bra ibland att man hamnar i det så att man får en tankeställare om varför man egentligen valde det från första början. Jag gjorde för övrigt egna små bars denna vecka. På cashewnötter, jordnötssmör, chiafrön, kokosolja, havregryn, mörk choklad. Ja men typ. Och så bara egentligen blanda ihop det till en smet och in i ugnen. Och sen ska de bara stelna i kylen. De blev riktigt goda. Så här ser det ut nu då på framsidan istället. Bara det här känns ju betydligt fräschare.
Och det var skönt att få bort allt skit som var här.